Hej och välkomna till en helt ny stream. Nu ska vi, eller vi ska spela Fortnite, jag och den här killen och kanske en till snart. Så nu kör vi. Ja, så vi kan in. Okej, white down. Okej. Han är i lobbyn med en annan, med Toxic Fischelito. Jag whiteade båda. En whitea en. Jag var inte ville. Jag har det, inte jag tok. Svarar. Hallå, vi ska spela med snusen. Så. Är du live? Ja. Ville, jag har inte mitt dagonkonto längre. Eller, jag spelar inte på det längre. Varför inte? I have more skins on this konto. Som var på mobilen. Va? Har du mer skins på den som var på mobilen? Ja, det här har jag mer skins. För det här har jag på mitt Xbox. Ja. För vad då jag spelar så sista två. Byt namn. Jag kanske ska göra det. För att det på Xbox så heter jag Vimme 08. Så det är på Epic heter Snusen 08. Jag skulle var ska du bruskas ifrån? Oh, tänk om man får den där flaggan då bara, kom igen nu! Vilken flagga? Men det är ett spel, det kommer en ny rated spel. Bästa spelaren i PC Beat 20. Puskas 97 rated. Nej, det Neymar är bättre. Vad sa du? Neymar är bättre. Det finns bara 96 Neymar. Nej, 97 Neymar han har jag. Finns han? Jag kommer suga nu för jag ändrar mina settings åt mycket. Så att jag klickar på knappar för att byta vapen istället, så jag kommer att suga. Ja, jag vet, jag gjorde det också i början, men jag är jättebra med att byta knappar, om du bindar dina knappar också. Glim har fixat mina, så jag är samma som Glim. Men du kan inte bara samma, för det är du bekvämast med ska vara. Jag trycker ner musknappen, så. Där har jag tryckt ner skrålen. Jag tar upp vapen på skrål. Tar upp vapen. Alltså när jag sa på X och... Alltså, yes. Du laddar det. Och kul är det. Apple Play. Du laddar jättemycket. Det var en jättekonstig tid. Vad var det första jag... Vad var det bästa jag fick genom att packa mig, men jag kommer inte ihåg. Är Ronaldo, Jörg Ronaldo, just det. Den är fin alltså, den är Ville, fin! Är Melvin hos dig? Är Melvin hos dig? Nej. Han spelar. Ja, för att han kanske ändå var hos Ville, så hade tagit med ditt PS4 till Ville. Det vet man aldrig. Nej, jag måste fram, alltså, jag når fram perfekt. Jag når hit, va? Vi lönar också. Jag är vid dig. Fast jag når inte lite långsam här. Oj, lila tar du. Jag fick en blå Rosa, det är som en liten oliv. Du snackar om mitt liv. Jag tror så. Jäklar vad laggar. Jäklar vad laggar. Det är en oliv ser. Den ser ut som din egna. Hjälp. Det här kom. Jag heter Snusen. Man ska kalla mig för ettanlös. Kalla mig för ettanlös. Det låter bättre. Vill du döpa mig till ettanlös istället? Det är en snus, ja. Det är ditt snus, du. Ville, det är en som pushar mig och jag ja, han har tjocka, Ville. Hjälp. Jag har ingen tjocka, så jag drar. Melvin, jag taggade en av de 30 vit. Jag taggade en av de 30 vit. Jag taggade en av
borta har vi två fort. Var det snarkar om? Kom ner hit om du. Ja, 18. Det är folk som kommer ut. Det får vi oss. Det är en. Vi drar till... Ja, oh, vi är samma... Vänta, vänta, vänta. Oj, en grön... Akta, vi lät och kasta en grön. Åh, oh, fuck, han har sett på att vi är han. Vi är två! Vi är fyra! Alla står inne och sprayar. Jag tror vi måste ha till. Alla med tactical SMG. Kom in lite. Alla sprayar. Ping var jättehög. Ping var på 145. Temo skickar. Temo. Han skickar snap. Han skickar snap. Men vi måste se vilka dubbletter man har. Du går på Perky Bits. Mm. Du går till swipar till Mike då. Längst till höger. Mm. Och där my står my coach. Då swiper du vänster. Och så står my dubblet. Mm. Vet du vem som fick 1 miljon prenumeranter i Sverige? Ville? PewDiePie. Therese Lindgren. Ah, nej. I Sverige. Therese Lindgren. Yes. Eller. Voilà. I Sverige med PewDiePie. Men han, alltså i Sverige, han är inte i Sverige. Jo, han är. Har inte det slinga 1 miljon? Ja. Ja. Och när Sverige är kända som youtuber. Nej, det är PewDiePie. PewDiePie är inte Sverige. Han kommer inte, han kommer inte, han kommer inte spela in någon video 2020. Vem? Jo. Nej, han ska ta en, nej, han ska ta en paus från YouTube, så. Men ni kör på PewDiePie, hans senaste video så. 1,1. Jävlar, hon fått 100 000, så på jävla snabbt. PewDiePie är ju svensk. Ja, no shit. Ja, för han, han bor i Amerika. Ja, men han är ju svensk. Men han är fortfarande svensk. Ja, för att om han skulle bort i Sverige skulle han ha där samt. Han har gjort det förut och då hade han 1 miljon och då. Så han var ju först i Sverige. Men han bodde i Sverige så att han hade gjort det. Ja, men han flyttade ju till Amerika direkt när han började. Och där, med pickaxe, nej. Vi hade en burst. Han har pistol, jag har ingen vapen. Alltså inga vapen och lagga dase. Jag lagar fan. Vill jag ha mini till dig? Eller jag har 2 minis. Jag får komma in. Ville? Mm. Varför sneakar du bara och går? Va? Åh, oh, såklart ska du lagga för mig. Vad är klockan? Fisking laggar dag. Men vi med. Och åren. Fisking laggar dag. Jag hade
Du skämtar! Ja, fast jag späckar bil och han snikar bara och går framåt hela tiden. Så att jag kanske måste liva. Eller jag måste starta om mitt Fortnite. Gör inte det. Eller typ min dator. Ja! Holy shit, holy shit, holy shit! Jag runnar. Han är cracked. Jag kommer. Jag vill. Bra. Det är bäst att gå pickaxen. Jag var fel. Ja, jag trodde att det var... Sorry för att... Nej. Någon tar dit. Kylo Ren's. Den där flickshotten alltså. Åh, det är Maple! Jag blir utmanad honom ibland så där. I'm look of your dream. Glim, jag såg den där flickan. Eller flickshotten. Vad var det här då, men? Vi bara bonade i bak. Han bara, bäh, dö. Det är mig folk här. Jag lade glimma bara 3 shotgun-skott. Och 7 AR-skott. Och 89 SMG-skott. Glim, du har verkligen lite ammo. Glim. Och nu har jag lite mer. Någon har mycket shotgun-skott. Om någon som vill fighta med shotgun-skott, då får Glim dem. Eller hur, Glim? Ja, mycket jobb. Jag har droppat. Glimma var 3. Ja, då får Ville droppa. Det är 20. Varför livar snuten? Ja, men jag har gjort det. Jag var tvungen att starta om på Fortnite. Nu ska jag ha en längre musmatta. Ja, den du fick i julklapp, den var ganska liten. Hos din pappa. Den var ganska liten. Hur den? Ja, men det är för den lyser också. Nej. Jag är ganska liten och min mus var ut från mattan för jag är ganska långsam. Jag har 50 gånger 40 samt då. Jag har den som täcker hela paintbordet och hela mus, alltså mus också. Villa, vad du för märke på din musmatta? ADX. Jag vet inte om man uttalar det, fast jag vet inte om jag uttalar det fast typ Electrify eller vad det heter. Det är, yes. Det är förkortningen på ADX och X ADX Ultimate Gaming. Det kommer från PS4 att jag inte ordet den använder så att. Följde den med? Ja. Glimp, ska vi köra kreativt det här med en i mitt hockeylag? Eller ska jag whitea han eller ska jag dissa han? Jag kommer ju dra efter den matchen. Varför ska du dra?
Är det Alvin eller? Jag får inte säga. Nej, han heter Oliver Pull. Inte jätte. Eller han är hyfsat bra. Men hans kompis är han och spelar. Så vi kommer bli för många. Ja, hans kompis är ganska bra. Det är folk white on. Det är folk. Okej, jag är white on nu. Men då skulle jag white on lite. Jag kör som blåser nu man. Jag kommer köra med lite. Jag får man framme. Ach, jag kan gå för den där snubben lite bortom. Vad? Han skott i snåslöp. Jag knockar in. Jag tar ni. Jag tackar. Hjälp. Hallå? Får jag vara med? Ja. Nej, inte jag för dig. Inte längre. Jag lovar det var jag som gör det. Okej. Det ska vi köra creative eller vad ska vi göra? Melvin, skulle du dra oss här? Ja, jag kör creative. Nej, men vi kanske squad då. Jag kör creative. Vi är tre pers, kan vi köra squad? Jag vill köra squad. Eller vi är fyra. Ja. Kan vi köra red versus blue? Nah. Jag Glim, vill du det? Jag vill köra vad heter det? Snälla, kan vi inte köra red versus blue? Jag vill köra box pvp. Kan vi köra lite red versus blue? Ja. Blir de lagen som blir? Ja. Nej, min outfit är skitful. Förlåt, jag är frozen. Har du frozen? Eller frozen logos? Japp, men inte på mig nu. Ja, den där, men vadå? Den där skin är fan snyggt. Nej, inte skin, jag menar Berglingen. Ja, jag har full färg. Hur långt kom till mig. För er kom? Har ni ens kommit in? Ja. Ja, där, eller vad? Vart är ni? Vet ni samma? Ni är inte ens... Vadå fel? Jag kan inte ens... Vad hänt? Vänta, Oliver! Liva kreatin och sen... Ska alla gå till lobbyn? Du går till lobbyn, sen går du in i Red versus Blue. Jag går in i Red versus Blue. Starta inte. Men varför kan vi köra box pvp? Det är mycket najsare. Nej, jag har 100 cents och lägsta DPSen. Vänta på mig. Ja, vi är inne i Red versus Blue, för då är man i 10, men det är roligt. Ja, men man kan ju bara teama i, vad heter det, box P. Men man får inte använda spraybomb. Men det blir nog vapen att starta med. Nej, man kan ju byta i Red versus Blue. Men jag kommer ändå inte in i eran, tror jag.
Men du måste inte, jo, för du kom in. Nej, du, för det stod join the world. Men jag tryck, jag hittade den. Vad fan, jag gick nyss back to help för skulle visa. Så starta inte. För jag gick nyss back to help för jag är visa. Röd, jag är röd. Ja, men alla är det. Vi går dit. Yes! Det är jag och jag vet inte vem. Men ta bort tärtgräsen, snälla. Nej, man får inte ha SMG, den är... Jo, man får inte ha compact shotgun. Man får inte ha tactical SMG. Varför får man inte ha SMG? Du vill ju sprita, det är avslåkigt. Får man ha drop gun då? Ja, okej. Okay. Jag kommer inte köra. Eller får, Lin, får man ha tactical SMG? Nej. Åh, oh, jävlar! Sluta! Alltså, får jag göra... Man måste finisha direkt. Ja, jag vill köra. Livet så jävla skönt! Du kör ju den som får mest. Vadå, döda mig inte! Är jag på ditt lag, vad heter det? Filmer, ja. Ja. Alltså, båda skjuter ju på mig. Är det på jämna då? Nästa. Glimmer då, är glimmer då? Heter båda ni Vilmer? Nej, jag heter Vilmer. Han ena heter Ville. Heter han Ville? Ja, och jag heter Vilmer. Fishtiken heter Ville. Gå in och subba på ett äkta Glimpos YouTube-kanal. Niklas Millimake heter han. Gå in och subba. Och det är Niklas Aves med CK. Jag ska dela, Oliver, jag ska dela hans kanal till dig. Och så kan du subba. 200. Vi leder med en. Brandbord. Och då tänkte du säga att jag är aimad sist. Fan, min trappa är ju sned. Glim eller vad det hette. Du känner väl Thor? Jag tror du typ kyss. Ah! Vadå? Ja, där var ni! Oliver, ja. jag delar Glimps YouTube. Vad han heter. Du är typ kusin med han eller nå? Oliver, jag delar Glimps YouTube kanal till dig och Glim har live just nu. Han, så alla hör mig ju allt. Ja. Fast gå in, jag skickar länkar på Snap så gå in och subba på. Nej. Han är lite känd. Ja. Jag tycker inte du det. Älskar spamma. Vad fan? Så jävla... Oliver, Glim är där. Han glintar mini. Han... Jag ger inte någon fotspamma i alla fall. Ni kan få med AR eller? Man kan bara köra AR drömma eller AR köka. Sluta! Glim taggar hos dig. Jag fick han. Okej, jag droppar den här ute så den ligger ute med skit i den. Det är så jävla lågt. Åtta och en halv timme. Jaha. Ja, åtta och en halv timme. Du streamar 8 timmar och 34 minuter. Vilma måste få mod. Vilma. Ingen vill veta hur mycket jag har. Jag knockar Ville.
Nej! Spammer! Spammer! Fröken Stina mögon. Limma! Olve han har 90 HP! Han har 90 HP! Du tar minis! Olve, när du dör nästa gång, gå in på glimt! Gå in på snap och sumpa på glimt! Lämna! Åh, där ja! Jag dör den minis! Vad heter du? Han heter Oliver. Ja. Tror Ville. Ah, jo det gör jag. Nej. Åh, jag vill inte. Nej, låt. Jag har dödat en och fick det. Jag hade 3 HP, Ville! Jag hade 3 HP! Ja, jag hade dödat för jävla färre. Olve, gå in på Snap och subba på Glim, för jag har länkat hans kanal. Men han har ju inga videodata. Men han streamar just nu. Han har, det här är hans fjärde stream, fast andra... Han streamar bara. Hans tredje stream buggade ur. Man får inte gå in i spån. Döde mig inte! Man får inte gå in i spånen. Inte efter här. Eller kan ni bara gå ut? Olle, jag skickar på Snap. Men jag har sett. Då, Glim, då kommer du få 10 subs. Alltså jag vet. Vem är det som har subba? Vem är det nionde som har subba? Men jag orkar inte. Varför inte? Jamen. Ja. Ej, står ni? Står ni och fegar? Jag fick in 200! Åh, oh, tack Glim! Var du tvungen att titta? Glim, kom! Nej, inte jag skulle döda. Nej, Olve, kom! Han ska driva Ville någonstans! Han reviva Ville någonstans, fort! Bra. Kom. Skynda! Kom, han röstar! Skynda mig! Glim, du var så jävla stönad. Ja, vi spår ju samtidigt. Ja, vi måste ha lite mer kills. Vi är 8, de har 12. De leder. Åh jävlar, jag har bara 3 kills. Jag har 5. Vänta, vem sa att den hade 8 kills? Ah! Alltså jag hade 30 HP! Vad ska man göra med 30 HP? Gå där. I vården. Det är det som händer. Hallå, Vegge. Edita. Glimmen knockad! Hjälp! Glimmen knockad! Ville låg! Olve fort, Glimmen knockad! Och Ville låg! Lägg i apa! Fort, du tar han! Lägg i apa! Bra! Ska du ta han? Du tar han, han låg, jag kommer! Ah! Men han har healat! Han får heal innan man dör. Ja. Men då har han ju inte låg. Då har han ju inte dugg låg! Jag har 3 låg. Han är ett upp. Jag tar han 36. Kan jag försöka få killen? En som går på. Aaaaah! Ville sitt livar! Arra! Du såg mig! Ville sitt favorit blev rädd där! Jävla skit! Jag kommer bli rolig. Jag måste rösta ihjäl mig. Vill du att du sa några andra ord också?
Vad är det jävlar? Vad är det jävlar? Nu jävlar du! Okej, okej, okej. Nej, att du såg mig där! Eller jag såg inte ens vart du stod. Jag tänkte du spåna, man. Det var därför jag tänkte göra det. Det är pickaxe. Det är typ en glupp pickaxe som jag har. Har du fått killen? Åh, Erik. När du skjuter, jag fick en kropp, fick jag. Jag känner... vad heter det? Vilmer och en annan kille, några andra. Vi får hockeylag, men gå! Åh! Åh, jag har lite fel vapen! Glimm är jätteskönt. Eller kommer jag dö? Ja. Jag fick dig! Nej! Jag suger faktiskt. Jag börjar spela på dator på jul. Va? Jag börjar spela på dator på jul. Ja, men... En knappa. Jag vill ha kul gärna, ska. Men jag ska bara ändra min sönsbyte. Jag ska bara... Du var du rädd? Nej, jag gick ifrån för jag hörde glim komma. Jag hörde någon bygga. Ah! Glim är taggad. Jag kommer till. Glim är låg, glim är kräft. Bra. Nej! Jävlar, vilket jag skjuter fort. Jag fick också in en 209. Ja, 209 fick in på dig, eller? Åh, de leder så himla mycket! De leder med 6 kills. Jag har 8 av dem. Jag har 5. Ah, så man vet hur låg jag är! Åh, aim back. Nej, jag fick inte back to hop. Satan. Varför fick du back to hop? Jag skulle respawna för ingen döda mig. Så då kan jag trycka back to hop. Jo, om någon nej, döda mig. Ingen finisher mig. Han var knockad, glim. Nu kommer jag inte ha no- Nu har vi... Nej, vi har ändå 13, vi har ändå 13 kills. Ja, ni får inte döda mig. Åh, att jag träck. Döda mig inte, den som är nära. Jag ser att han står och siktar på mig. Så döda mig fan. Det låter som en som är exakt i mitt rötta lag. Som heter Liam. Ah, jag är inte ens på ditt lag nu. Jo, det var jag. Ja, vi ser bara inte namnet, det är bara det. Men vad fan? Han är jättelång. Nej, vadå? Varför har du fel vapen? Ja, vi kommer hinna döda dem om inte de hinner rösta. Gå direkt. Ja, vad fan? Det är ju byggt hela jävla våran skor. Jag vet! Fan. Jag vill inte döda många av dem. Han fick han igenom väggen, jag sköt bara. Oh my god, Glim! Glim är såhär crack. Glim är crack. Ja just det, men du var crack. Glim snart. Du dödade. Aaaaah! Jag kommer. Alltså du höll i min dit. Nej, han är jättelåg, han är cracked. Jag är inte låg. Han har 150. Ja,
Han rättar, han går in till hans spawn, vi får döda honom, de går in till hans spawn. Åh, alltså, varför hoppar jag iväg dig? Akta! Oliver, vad gör du? Men det har hänt något! Nej! Alltså, Oliver, varför revivar du inte? Men jag, när jag skulle bygga då kom, vad heter det? Då kom... Du kastade iväg med jättemycket. Ja, för att kolla, när jag skulle bygga då kom du så här, då råkade jag då kom jag. Det kampar utanför våran spån. Åh, Martin. Nej, båda ni står ju där. Ni är så feg och vi får inte ens gå ut. Håller lite. Vänta, jag ska börja. Åh, oh, vart är du? Han är jätte... Han är jättelåg. Han är typ 30 OP. Nu fick han ju mycket OP. Han dör mig. Kolla här. Jag kan gå ifrån. Jag 9 och Oliver 9. Alltså, hon jag hade haft mycket mer kills om jag inte råkade. Ja, jag har kvar mina kills, nej. Jo, jag har 9 kills. Jo, jag har kvar. Men det står att jag har 4 kills. Du har 9. Annars skulle vi inte kunna ha 18. Jag vet, men alltså vart är ni? Hur ser ni? Ni är typ ovanför oss. Ah, ja, det var du, men jag kan inte se dig! Ah! Jag tror... Nej, alltså jag kunde inte se dig. Men jag såg så mot väggen och det blev ju svart. Oh, jävlar, vänta, jag måste vinkla upp min skärm. Så. Ja, det här är jättedåligt, vänta. Så. Nej! Så. Bilen knockar! Det är båda skjutre! Fan, Oliver! Nej, men det säger de. Ja, men jag råkar. Jag tog fick av mig. Jag precis utanför. Jag är inte reser. Jalla, skynda. Skit. Tora, jag kommer. Säger du mig? Allt vi är med inte. Han är precis med. Han är precis bakom honom. Jag slängde in på trappan. Nej, han stod bakom den. Jag fick han då! Jag vet, men du såg han. Alltså, jag ser inte var så Oliver är! Aj, jag hämtade, asså! Alltså, de går 2 mot 1! Herregud. Bä!
BAM! Oj. Alltså jag orkar vara så kreativ. Vi kan byta lagen. Ja, vänta! Jag och... vänta! Mm. Jag kan inte skjuta. Jag då då revivar. Jag rev. Fuck. Kom igen, gå in där Uki. Nå. Fan, jag kunde inte göra något, jag fastnade med. Jag fastnade i när jag håller i det, det buggar. Vi behöver 38 kills och vi behöver 22 kills till. För vi kör först. Okej. Men va? Ja. Oliver, sluta bär mig, reviva mig. Men jag tar upp dig såhär när jag... Varför revivar du? Vad är? Fart, du tar och du tar upp på ett. Så där är det. Nej, jag tar inte upp på ett. Nej, vad fan. Jag måste där, det var det jag vet. Jag vet inte, han gillar. Jag vet inte, det svarta skinnet, han är halvstag i 110, men han gillar. Du såg ganska inte då. Då kommer dör ut direkt när vi kommer ut för de står. Vänta, kolla här. Vänta. Kolla här. Jag kunde få... Asså, jag kom resan! Asså, jag ser typ fyra dinkar där inne. Hallå, vi måste nu försöka för att kolla kills... Vi behöver 8 kills. Vi behöver 12, dåliga på matte. Ni behöver 28. Ni behöver 8. Att... Jag sa ju det. Alltså, ni behöver 8, ni behöver 12. Nej, 8. Åh! Nu får vi gå in för att ni healar. Jag har inte healat då. Men ni får ändå inte bara gå in och blocka in. Va, vem har sagt det? Ingen av oss hyrade. Men nu drar vi ut, kan någon finisha då? Nej, jag ska bara, ingen behöver göra det. Han restar. Nej! Vi låter dem. Jag glider av knappen. Jag glider av knappen. Jag glider av scrollen. Du behöver inte hålla i den, vi med. Då har man inte. Nej, du behöver bara trycka på den. Jaha. Det visste jag. Håller du in den? Men Oliver, vadå, revivar du på musknappen eller? Ja, nej. Eller scrollen. Jag revivar ju på E såklart. Jag och Wilmer revivar på när man trycker in scrollen. Och tar upp vapen. Ja, jag scrollar uppåt. Och tar upp vapen. Ville, du får inte komma in! Ja, men jag tänkte gå mina byxor och jag var typ 2 centimeter innanför mig, men ska man gå jag på. Jag vet, men jag skojade ju bara. Nej! Jag blockade dig, Glim! Du hade mer HP än mig! Nej! Tjena, Ville! Tjena, Ville! Ska vi pussa nu? Åh! Nej, Glim! Du förstörde våra skåret! Okej. Du förstår vad du gör. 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 Du förstår vad
sen när man typ, eller typ när man tror på det, så går man iväg och så healar man upp. Jag behöver inte göra en video. Hej, jag ska Olle, du förstör mig just nu. Oh, de är här! Oh, där stod ni! Först tänkte jag edita. Och då editade du så jag typ träffade han. Och sen tänkte jag typ... Nej, jag... Alltså jag har tagit sönder han! Du stivt... Nej, skit i den här skallen. Och jag glider, jag såg det inte, jag bara sköt. Hallå, vänta, vi måste... Vi går till dem spawn och förstör nu. Du precis säga det. Ja, men vi kunde ju gått lite tidigare. I hate headshot. Det där gick ju jättebra. Det där gick jättebra när vi skulle gå till mig. Jättekrackt. Vadå? Jag är ditt då! Vad fan, jag är de två, nej. Oliver! Om du tar Oliver, då kommer vi få 25 kills var. Okej, nu måste jag ta. Vi går på han. Nej, jag har 100, han har 100. Var fan är jag? Vart fan tog han vägen? Han är där. Hon har han. Jag ska döda båda. Vi måste ju så här. Om de gör så här typ, om de gör typ så här 38 gånger så vinner de. Nej, de behöver... 30. 31. Va? De behöver inte 30. 21. Men gå! Behöver 20. Ja, 20. Men gå! Men då behöver de döda båda. Ja, men gå då! Du, Ville. Ville, om du... Nej, ni var. Okej, nu vem kan ända? Vem kan ända? Inte jag. Vänta, jag måste vänta. Hoppas det blir jag och Vimme. Jag hoppas det blir jag och Vimme. Hej Oliver, vi ända. Jag kan inte. Vi ska köra tills det blir de laget. Jag ska vara. Som inte är... Han kan ändra. Heter det... Oliver. Villa, det här är så fint här ute. För. Det här. Men Oliver skulle gå. Alltså, jag bara inte vill göra. Så nu ändrar jag är inte riktigt samma som du har glömt. Vad är det? Ja, eller jag ändrar så att jag bygger trappa där som du bygger pyramid. Det är det enda. Jag bygger pyramid på F. Det är för jag kan inte, för jag tycker det är mycket skönare att bygga trappa där. I'm back. Ah, vad kallt. Starta. Vänta, jag vill spela. Åh, vad jag är blöt. Vad gjorde du, Oliver? Jag gick och lämnade soporna. Aj, jag är ju... Skit, vad löt! Ja, det är jag och Glimpo. Jag tänkte till en sån grej. Nej, eller jag gick ju utan skor.
Liv, aj, du och jag. Skitblöt. Jag undrar varför. Ja, jag fan aimbotter. Jag fan aimbotter. Ja, men jag har inte gjort det ändå. Åh, gissar hur mycket HP jag har? Inte mycket alls. Det är därför jag går för spam. Jag hade 5 HP! Jag hade 5 HP! Glim! Hjälp! Finish all! Här är revivad! Jag respawnar. Varför? Jag är healing. Ja, men så där kan man också göra. Ja, det kan man. I den kan man väl. Så fan vad vi är bra. Vi är bra. Jag vet, vi är bäst. Fan vad dåligt det går nu. Men det är för vi äger ut det. Jag vill inte är det bästa. Kommer. Nej, jag fick en 200. Åh, vad jag har varit blöt. Du har fan sagt det svin många gånger. Tror du jag bryr mig? Nej, det tror jag var inte. Hej, kolling. Sluta! Ja. Bro! Fan vad snyggt! Åh! Du håller ju fel var uppe. Oj, det är snyggt! Det är skitfult. Vilket team är vi? Vi är team röd. Jag dör. Ja, vad leder vi med? Ganska mycket. Ja, vi leder! Glim, hur många kills har du? Jag 2. Jag 2 kills. Åh, Glim är vit som tusan. Åh! Jag har 9 HP! Han är crack, han är vit. Båda är jättelåga. Vi båda är låga. Du springer med AR! Fan, glim! Han är med mig! Alltså, jag måste köpa. Oh my god, jag är fan bäst! Jag vet, men ändå, jag taggade båda så nu har jag inte låga. Tack, du måste vara tackad att jag har dig, att du har mig som teamer, så du är AFK. Nice. Han är helt AFK, jag kollar på honom. Du är mycket bättre än Norrberg faktiskt. Hallå! Alltså, kan jag få lite hjälp? Ja, men jag dör aldrig. Han är cracked. Nu får du fan hjälpa dig. Det här tänkt borde jag mycket bättre med. Då kör du nog med din kompis. Nu är det din kompis som pratar och så bättre. Din kompis som spelar. Nu är det säkert inte din brorsa eller någon som spelar. Alltså, kolla förut, tidigare idag, då körde jag med, vad heter det? Jo, din brorsa är mycket bättre än dig. Det var inte som min brorsa, det var att jag körde på ett annat tangentbord. Och så, men då kunde jag inte bygga trappa. Då bygga trappa på ett. Det vet jag, vet inte hur vi måste bygga trappa på ett.
Alltså fan vad jag är bra! Oj, sorry. Åh, vi leder med 5 nu! Ja. Tack vare mig. Är crack? Tack, Liv! Men åh! Fick unga. Vem är det? Finns det bara? Åh, det är bra! Nej! Jag försökte stå så här så att du inte kom. Nej, Liv! Ah, base. Oj, förlåt, men jag måste svara lite på fjärde. Kan vi köra squad efter de här? Ja, ut. Mm. Nej! Vet du vem sa det ens? Jag! Jag är limbo! Nej, limbo! Glimbo. Jag är bäst. Ja, glimmer jättelåg. Hallå! Han glimmer låg. Åh, oh, kom du in i min... Oliver så jävla låg. Ja, Oliver, ha, Oliver one tap. Oliver one tap med shotta lite längre. Åh! Oh! Åh, oh, ja. Jag var så jävla stressad. Kom upp. Glimmer, jag kommer. Men när börjar du spela Fortnite? Ja. Jag börjar season 1. Både jag och Liv. Jag börjar på dator jättesent. Jag börjar på dator, eller hur Liv? Dator är typ season 4. Jag börjar på dator season 9. Eller i slutet på season 8 börjar jag. Åh, vad händer nu? Och både ett lov och båda ett HP. Vänta, vad hände nu med mitt Fortnite? Ja, då glider vi precis på då. Nej. Vi får ni får bara döda Oliver, men inte David. Nej. Nej, ni får inte. Det han är AFK. Då kan ni få gratis kul. Vad fan vill jag ju? Petra. Vill jag ha? Vill jag tagga 150? Vill jag knocka? Vill jag tagga först 154? Och sen tagga 100. Är det först tagga 150 och sen tagga 154? Vad är det som händer? Hör du mig? Ja. Jag måste starta om. Ja, oh, här fick mitt aim ett crack. Fan, jag har inga minis, kom jag på. Jag har inga minis. Åh, oh, jag skjuter igenom väggar! Ville är jättelåg. Eller Ville... Så Ville hackar, han bara yikes! Och så sköt han igenom Vimme. Åh, jag såg det! Sen får ni gå ut. Tänkte bara gå för finish. Ja, Oliver Puls heter han. Det är nog tyst, tror jag. Oh my god, ni taggar inte ens. Åh. Oh. Glim, dina... Glim, dina... Ville, mina techisar... Eller Glim, dina techisar här hos mig. Jag glömde dem. Alla var kunglig. Hur bra kan jag vara? Inte så bra. Jag ska... Jag brukar vara så kreativ ofta själv. Ja. Det är för att jag måste lära mig med vapnen av det. Vilka knackar. Vissa är lätt och vissa är svåra. Vill du ha fått spela World Cup eller någon? Vem hade du kunnat spela med? Oga. I alla fall hade jag velat spela med många. Inte
vill jag också spela med crew. Jag fattade Glim. Nej, du. Jo, du menar. Jag fattar att inte någon av dem där. Jag vet att du menar det. Jag vet det, för att jag vill bara se vad du sa. Dig tror jag. Samma här. Jag skulle valt dig eller Will. Eller Melvin hade jag velat köpt med helst. För jag spelar mycket bättre med Melvin. Annars hade jag köpt med dig. För alltså, om vi blir bra spel med honom. För vi har spelat väldigt länge. Sen season 2 har vi spelat med honom. Jag skulle vara med dig eller vill längre. Om jag var mycket bättre. Så båda är inte. Jag är ingen nybörjare på Fortnite faktiskt. Kan vi köra att det är lite skvall, för jag vill gå upp i level. Jag är bara... Men döda dig nu, du är allvarligt bäst. Åh, jag tror precis bygga en väg. Vill ni köra kred, eller vill ni köra skvall? Utanför. Utan ålder. Det är bara du att kolla på din tru. Jag tror inte jag vill... Kör med Fortnite. Eller okej, okay, vi kan spela en liten stund. Alltså jag hör ingenting, för mitt ljud är trasigt. Ibland försvinner mitt ljud. Jag måste köpa nya hörlurar. Hashtag bäst i världen. Hashtag skulle ha vunnit World Cup. Jag menar nej, det är inte så bra. Ah, vad det laggar. Åh, fy fan, vad det lade för dig. Det var lucky som tusen. Jag ska fråga om vi kan köpa en internetkamera. Eller jag är en bot. Brukar alla headshot på dig typ. Eller nej, två unheadshot och två onheadshot. Ja, jag vet. Det var det som var meningen. Hallå? Ja, men allvarligt, för jag är en Glim. Ja. Okej då, jag får inte heala när jag om ni tar gång. Jag är bäst! Kolla, jag kommer ut och döda er båda! Kan inte vi köra squad? Jo. Jag känner att det är så roligt Anna, ni två mot mig. Jag får bra träning. Eller? Du kör lite här och sen
Jag kör. Jag vill bara känna några skor. Jag gillar om, inte. Om en och en halv minut. För i början. För i början ska man alltid när man är i början. För man kan vara en creative warrior, sen ska man ta in allting till en match. Man lär sig allting i creative. Kolla på YouTube, han byter från kontroll. Han byter från kontroll. Eller till från kontroll till fys eller till dator PC och han vet det spela creative i 2 månader utan att gå in i ett enda game och nu är han jättebra. Alltså han är så här lika han är så här lika bra som att spela på typ som att spela. Han är lika bra som dig bättre. Ixi heter han, kolla på han. Ixi med 2-1. Jo. Det är 2-8. Ja. Men om du inte dör mig. Om snart har... Du har spelat kreativ i en timme. Nej! Mm. Är jag svår att möta eller? Ja. Bra. Fast det skinner lite, eller det skinner lättare att fika headshot än vad Glimms är. För det är lite större. Ditt huvud är lite större på i Fortnite. Men det är Glimms, men det är exakt likadant. Man byter inte, vet du. Nej, alltså, det känns lättare. Fast det gör det inte. All hit är exakt likadant. Jag ser så många skins på det här kontot. Eller, vill ha du The Reaper? Ja. Ska alla vi använda det? Jag vill ha fishstick. Okej, okay, jag ska använda Reaper. Jag ska använda The Reaper och Reaper pickaxe. Och så ska jag använda... Fan, jag har inte en wickliner på det här kontot. Just det, Ville. Igår började jag ju köra på Xbox. Bara testa det. Och då vann jag en solo med 5 kills. Då vann jag och Melvin en duo. Ja, men jag vann på Xbox. Jag spelar aldrig på Xbox. Så jag var ganska duktig. Åh, sista får jag walkout. Men nu är det bra. Centerback 88 Godin såg jag. Den hade inte. Se om jag hittade Worm eller om det heter så, jag glömde på. Där. Ettan lös. Det blir efter det.
Fan vad lång tid det tar för Glim att kissa. Eller vad tycker du? Mm. Och han streamar också. Jag går in på hans stream. Gjorde. Jag kör. Jag vet inte helt jag kan. Jag heter Susan. Vad ska du med för ettan lös? Alltså, kolla din svaga så gjorde du. Vad sa du? Du svarade lite. Gjorde jag? När då? Nej, du svarade ingen, du svarade bara inte mest av alla. Nej. This is the way I like the way. Tjo streamen! Vim, får jag vara leader? Ja. Ville, kan inte du använda John Wick? Kan inte alla använda John Wick? Men jag vill, du vet du vad, det är en curse att om man använder skin hela tiden om man inte byter så vet du, blir man hela bättre. Vi ska bättre. Köra med Teemo. Det är som mig. Ja, jag spelar med honom och spelar Quaid, ja. Okej. Okay. Åh, du är bäst, Wilmer! Han var bäst! Men han svarar inte. Men då han är inte med mig, så... Ja, nu. Vi kan... Tjo! I'm the best player in the world. Vilja, spelar du på PS4? Nej, jag spelar på min dator. Jag spelar på min dator. För det är mitt Xbox-konto. Har du kollat på Glimstream? Det här är mitt Xbox-konto. Har du kollat på Glimstream? Ja, jag kom in nyss och kollade. Hej! Vad heter den skinnen som du har? Ja, Crystal. Jag har typ den streamen som var 8 timmar och 34 sekunder och 59 minuter. Jävlar! Den var tvärtom. Den var 34 minuter och 90 sekunder. För mig är det stod det. Eller 34, eller 8 timmar. Nej, jag vet. Jag tänkte. 34 minuter och 59 sekunder. Ja, det är så för mig också. Igår vann jag en solo på Xbox. Eller hur, Glim? Ja. Och för jag är så duktig är jag på kontroll. Jag vinner en solo. Thank you.
ska vi dra avslut den här matchen. För jag ville vara lite med familjen och kolla på film och det för. Jag inte hunnit göra det innan. Den förra veckan, för igår var jag på tävlingen, så innan det gör jag. Jag ska gå och lägga mig så snabbt och så. Det var tävlingen om vi skulle upp på 4:30. Det var, alltså, det var inte lite folk som landade i mitt hus. Oh my god, what's happening? Ställningen som har ändrats så att ceilingen hamnar längst bak. Det var... Jag kommer inte bli till ihåg. Just det, det var... Det tror jag. Jag kommer ihåg det. Det tror jag. Ja, då autosor kommer... Nej, då. Ja, ett right. Ja, men jag får bara testa att ta upp ett med. Ja. Ska vi dra till Temos fort, eller? Då gör jag det. Okej, jag måste... Jag vill ha en internetkabel. Eller... Nej, jag skulle öppna... Åh, oh, vad heter den? Vad fan? Då ägs mig Huabion. Vilma, du... Andra, va? En litet namn som en kille. Vi är med, vad gör du? Okej, vänta, gör inget. Det är bra, Vina. Han är ganska, han var ganska bra. Ska han dra sig till en vit? Nej, han är vit. Nej, varför, vad gjorde du? Vad gjorde du, Gleb? Jag skulle ha spelat. Du är typ till... Det är typ en garderob, men jag måste inte tänka drog. Där inne har vi bara internet. Du skulle ha spelat till internet. Nere eller uppe? Är det så, som ett litet förråd? Inne? Ja. Är det där som det hänger över kläderna, typ? Ja. Okej, då vet jag. Mamma, kan du komma med vatten? Kan jag få vatten sen? Imorgon ska jag klippa mig. Det är jävla nice. Alltså din gun... Din gun-tröja är fan asnygg. Jag har likadan... Jag har nästan likadan. Fast jag har en t-shirt och så här står gun i mitten. Han ser jättesnygg bara på sidan. Vi skulle köpa en sån, men... Då ville jag inte ha. Jag skulle köpa något annat. Nu köpte jag skor istället. Ja, har du köpt nya skor? Ja, jag har köpt några hästskor. Det kostar typ 1500. Lingu. Lattas. Hej yo, var ska vi droppa sen? Lazy Lake.
Okej, chat. Good morning, I'm in Mustafa. Har ni TikTok båda? Jag har TikTok, för att jag lägger typ aldrig upp videos för. Lägg inte ut, men byt din profil till en Star Wars-sak. Varför då? Ni är hela jävla. Vill man ta den? Kan du ta den eller? Knocka en. Det ligger en pump här. Ja. Sick. Jag kommer. Det är på jag big. Bara. Eller jag har med skit här. Ja. Eller kom till mig om du ger mig byggen. Nej, men jag vill ha byggen. Om du ändå hade melk. Okej. Jag tänkte för att det var låg. Invite oss sen. Oh my god, den killen. Jag går ner. Vi må gå upp. Där kommer. Här kom, revar. Melvin, vill med. Då. Men jag kommer igen, du tar den. Ja, det är lätt. Jag såg inte, jag tror han gömde sig. Okay, big French fries. Come on, my name's Doc. Come on, what can I have for? This is my school. That's for some people in my school. When is the after clock? This is me trying to make friends. Every time. Go on, mama. This. Och kolla här. Det här är inte en fake här folk. Det här är inte här folk. Kolla. Jag har bara tryckt in slimer. Så där och sen har jag bara. Ja, det blir jag skickar. Var står på dig? I'm so fucking tired. Frenzy. I'm so fucking tired. Alma go. Skit.
Du vet när Felix skulle köra gainer. Han landade på rygg. På huvudet. Två gånger på huvudet. Jätteskönt att vara på huvudet. Ja, och rygg också. Ja, det är ännu skönare. Jag har aldrig gjort magplats från högsta. Vi är bäst. Vart tror jag? Det där han hade typ inte sin jobb. Ja. Jag kommer dö nu. Vad? Jag tog ditt kort först, Glim. Det är folk där. Ah, skit. Det är bra, Vimma. Du tar han. Så jävla bra, Vimma. Okay. Mitt aim suger. Va? Vet du vem som tittar på min stream nu? Nej. Det är två pers. På brickan. Jag kommer nu att vända på timglaset. Det betyder att ni har en minut på er. En minut och det är en halv miljon som står på spel. Alltså, den här nervositeten är fan det jobbigaste. Ska ni släppa en boll för en halv miljon för en tjej? Skulle fan slå sig sönder.
seem to understand with sorrow. But you know what I mean. Ja, skolan börjar om 4 dagar. Röd hål. Ni fattar inte jag har skolan. Den här kistan kommer få ett skar. Pistol. Grön pistol. Min favorit. Skar. Nu kommer jag få minis. Minis. Nej. Bandage. Jävlar. Telefon är inte, nej inte är på dörren lite early. Av en kläder. iPhone 8. Vad fick du? Vadå? Vi köpte den för swipe och sen kostade det 4 000. Vi drar till mitten. Vi drar till mitten. Du fick väl en pepparkaka till dig av det där, din bonusmamma. Man säger typ ingenting. Fick du ny telefon och pizza? Du. Nej. Jo, vad fick du då? Lite olika saker. Jag fick, ja, jag fick hjälp med mig. Jag fick kläder. Mest kläder. Det är snö, gubbe. Nej, det är din. Du måste ta den. Okej, då tar jag själv. Jag ska bara hoppa, jag ska bara bygga upp och hoppa. Jag ska. Ja, jag skojade också. Den vill jag ha. En tactical eller? Det är den där i min. Ja, jag vet inte. Så jag hittar aldrig tactical SMG. Vad sa du? Jag har typ aldrig använt den. Eller jo, vet. Sen tactical SMG kom tillbaka. Bara för... Jag behöver healing. Bara... Det må jag ha haft minus. Okej, jag får... Jag har 3 minus. Jag kommer luta där. Du kan ta där. Ni kan luta där, jag kommer bara luta där. Don't ask me who I be on. I be chilling in my Gucci on. Netflix and chill. Åh, den vill jag ha.
Hon med. Och jag har en läppkoj. Mamma, jag kan säga! Streamar du hos din pappa? Ska du göra det? Alltså jag vill det. Och jag vill göra jag vill ett YouTube-konto som jag som är mitt. Ask me hobby, y'all. Come. Pax min kista. Men vim dit bara. Jag råkade ta den. Jag tänkte att vi ska öppna kistan. Varför någonting? Jag råkade trycka på mus. Skrollen. Rolldollen. Kasta på mig, Timon. Okej, stå där, stå där. Jag skulle framåt. Då fast jag måste kasta så jag fick så jag boostades framåt. Det är folk här. Åh! Båten är kvar. Det är mina bomber. Jag är kvar. Eller jag tackar 32 gånger. Jag är taggad. Den här är jättelåg. Jag har 8 HP. Jag kan ta den här. Den är låg som fan alltså. Ja, han hoppar ner. Ah! Hur kan han nöda mig? Bra. Det kommer till med lossvärd. Jag har ingen material. Nej, det är grym! Han finishar mig! Du fattar inte. Nej, jag har fort. Det, jag tar minis här. Ja. Du tar Temos kort. Så det är enda stället vi kan... Nej, jag är i missy. Om några snaps till, då kommer jag få 30 000 snappar. Va? Vi måste springa, vi kommer att dö, eller jag kommer att dö. Liksom. Var sålt över den liksom. Men jag förstår inte alltså, jag vet inte vad jag har gjort för att få så mycket data, så jag vet inte, det är inte så att jag... Vad ska jag göra? Att jag ser ut som bäckare eller jävla helvete. Nej men förstår du, jag kan inte kommentera till exempel, sen influencersbilder, för då kommenterar jag typ på såhär, ja men vi har väldigt mycket bilder. Jag har sett det här. Nej, du skulle rädda världen så vi inte vara bra. Du är bara där, det är bra liksom. Det kvittar vad du gör.
vad den gör i hela världen. Ja. Ingen man nöjd över det ändå. Är det det? Jag som jag, alltså det låter egoistiskt. Jag saker för din egen skull. Familjens skull, dina vänner skull. Låt det stanna där. För allt annat. Lin, vad fick du till lobby? Ser du gör att du mår dåligt och du får negativ energi liksom. Ja, för jag tänker mer såhär. Jag har ändå gjort det bytet där berättar. Lin, varför sitter ni allt där du? Jag fick ju mycket kärlek också, men folk säger, ja men du har inte alls gått på barn liksom. Du bara ljuger och sånt där. Hallå, jag kan inte... Ja, du kommer kvitta vad som händer med dig. Nej. Mm. Vad är det? Så, du var så jävla tyst. Mm. I'm done with I first. Kiss or slap me? Slap. Every time. Kiss or slap me? Kiss or slap me? Kiss or slap me. When you walk by every night, look at me, look at me. Baby, I'm talking to you. Vadå? Hallå, jag har inte joinat gamet. Du blev inte ready i så fall. Nej, jag har käft. Jag får såklart det. If you have 10 cookies and someone asks for 2, how many do you have? Okay, what if someone forcefully takes 2 cookies? Then what do you have? 10 and a dead body. If you have 10... This is how to tell if a Louis is real or fake. Real Louis Vuitton bags use one piece of leather to make the whole thing. Var ska vi landa? The LVs will all be facing right side up, but on the other side they will all be upside down. Och jag råkade droppa. Okej. Eller bara sänka. Jag har en blå pickaxe som ska gå för finish, eller får gå för pickaxen. Ah, så kommer hans teammate! Så missar alla skott! Så blir jag pickaxe. Så, Duka. Jag vill tycka att det är en lobby. Klippa fej. Hej.
Jimmy, skulle du dö för din syster? Va? Skulle du dö för din syster? Vadå? Skulle du dö för din syster? Varför skulle det? Nej, men jag får vara för. Skulle du gjort det? Nej. Han är jättelåg, han är jättelåg, han är jättelåg. Det ligger en trap. Jag går där. Och mini sen. Lim, jag kommer igång. Demo, jag har minis. Bra. Jag gillar kontot. Faglen! Varför gjorde du så? Du visste att det var en trap där. Ja, det var därför jag huggde. Det där var ändå ganska snyggt. Ja. Fast inte skojsigt. Droppa minus nu. Nej, jag har redan skrivit upp dem. Då får du inga på Lars. Okej. Jag är ändå 70. Hej, vi med hugg inte sönder den. Det kommer komma någon som hoppar in dit sen. Och så kan vi, då får vi en free kill. Då vill man hoppa. Okej, nu blir rebootad. Jag
Like. Shawty got the face like a model, body like a bottle. Hola, como estás? What's your name? Vibe, jag kommer över. Nu ska det bli lite allvarlig. Ni tittar på den här bilden. Två herrar. Peter Sättman, Mikael. Vem och jag, Minis. Vi är såna män som skulle kunna gå ut till bordeller. Jag gillar det här kontot. Nej. Faglen. Varför gjorde du så? Du... Vi ses. Ja. Nu ska jag bli lite allvarlig. Var ska vi droppa? Ska vi köra med Alexander? Okej. Alexander, livade han nu, eller? Nej, vi är inte. Nej, jag vill. Hjälp mig. Åh, man får jävla. Jäkla. F-tal. Hovar.
Man gick för att vara en tomta, fast det var det inte. Det var ett sista spö. Jag fattar inte, jag hatar den här spöet. Bildspelet. Ja, jag kommer inte spela med mig, hejdå. Här. De har inga vapen. Jag får en. Alltså, de hoppar ju över kistan under vattnet. Jag har inte lootat hela. Ja. Nu ska vi köra arena sen. Jag har ju jättelite poäng på det här kontot. Ja, kommer jag tappa något? Tappar du poäng när du spelar arena med Isse? Det är snabbt här. Han har glitt. Vaffa! Då vi testar bara när jag lider. Arlen, din kökskniv. 3, 2, 1, nu kommer komma upp. Vänta, va? Men det funkar. Ja. Yes. Nej. Vad ska jag skriva? Nej, jag tappade. Just det. Vars landar vi? Ja, jag tappade noll poäng. Var ska vi droppa? Eller jag, vi har kommit, vi droppar axel, jag har fyra. Ska vi inte droppa på fyren eller här borta? Jag håller ta fyren. Ah,
Okej. Du får landa här om du vill. Ja. Vad är det för pers här? Jag dör. Hur fan kan det landa en hel jävla duar? Hur ofta landar en duar? Hur ofta är det bara SMG i FBI? Jag kör en vanlig duo. Men vi tappar den inte, jag vill köra lite till. Okej. Hej. Va? Bra. Vilket land? Vann Kanada? Hur mycket? Men kommer du till lobbyn eller har du gjort det? Jag går tillbaka nu. Vatten. Är det? Nej, men jag vet inte, men det är jättemycket vatten. Nej, det vet jag inte. Men... det är Droppar vi? Vart, Lin, var ska vi droppa? Var ska vi droppa? Hallå? Lin? Jag hade råkat muta mig själv. Jag sa jag vet ja. Inte. Och sen så, jag vet inte vad jag ska vara nu. Och nu frågar jag att jag hade råkat. Vi ska droppa Holger.
Då var det ganska många, eller ska vi droppa Svetti? Svetti, det var, jag ser bara en duo här. Det är två duos. Här var det bara två duos. Så här var det inte lika många. Lazy är fan nya tilten som du har sagt jättemånga gånger. Jag klickar alltid fel knapp när jag ska pinga. Kan du komma? Vill du ha tacken? Jag kan ta med den då. Mm. Har du en någon shotgun? Jag kommer. Först spring mig. Grim, kom ihåg att du fortfarande streamar. Hinner jag, hinner jag, jag hinner. Det är nu det kommer. Till du. Mm. Ja, ska vi köra här eller ska vi köra någon annan? Du får välja. Men det spelar ingen roll för mig. Soul Gold. Okej. Okay. Feel eller don't feel? Ja, jag ska inte. Det är fortfarande du oss. En squad eller don't feel? Eller, solid gold. Jag vill jag menar squad eller fill eller don't fill. Där är duos. Där är soul gold. I duos, ja. Det är inte alltid, det är inte alltid squad. Mr. Will. Ja. Eller jag vet inte vilken skin jag ska använda när jag har många. Crackshot, eller nej, får använda. Ta typ det snyggaste tjejskinnet du har, för de är mycket smalare. Och nej, jag vill inte ha min snyggaste, jag vill ha det här skinnet. Dropbomber, det är inte min snyggaste tjejskin. Nej, men kolla, och sen fortsätter man köra med samma skin hela tiden. Till slut kan man typ bli bäst med det skinnet. Mm. Det blir ett tryhard skin typ. Mm. Så man... Du är bättre med det skinnet. Gillar du pest? Va? Vem är det? Pest. Ja. Smartass. Pest. Ja, pest. P-E-Z. Ja, vem är det? Eller vad, eller vad? Din kuk. Är det? Ja. Jag kommer ta en bild och då kommer jag titta på.
Film efter game, jag ska försöka leta ett skin så jag kommer köra med mycket. Eller om jag... Nej, fan jag måste köpa... Jag ska få fråga om jag får köpa V-Bucks ikväll. Jag vill ha mig vän. Jag hade köpt... Det är... Men jag har göra. Men jag kommer nog köpa nästa battle pass för... Jag kommer nog köpa battle passet. Nej, imorgon kanske kommer ut ett snyggare skin. Ja, vi spelar imorgon eller? Eller vill du spela? Ja. Var droppar vi? Ja. Var ska vi droppa? Var ska vi droppa? Nej. Åh fan, det tror jag att du sa så. Oj, först trodde jag såg dig. Jag ska ta den. Jag har såna. Nu vet jag vilka du menar. Man kan sätta dem så här till godisapparater eller vad det är. Ja. Ja. Två legendary kist. Tre legendary kist på granen. Får jag ta en? En legendary sniper. En legendary burst. Och du fick en legendary P90. Och jag har 12 minus. Ja, det är... Oh! Han är död. Han bara skötte sig, bara, han är död. Fan, folk hittar bra vapen då. Just det, här är ju, jag kan prata typ bara Ja, just det, vad fan. Visst har vi min kultur. Han hade finishad. Hans kompis är också där inne. Jag tänkte, what the fuck, han är precis en. What the fuck, han är död. Oh! Du måste fan titta sen, hur? Tajt det där var, när jag dödade han där. Åh, oh, yes, en legendary stone. Där bör jag ha. Tjorda, snälla. Alltså, vi då. Jag tog inte din burs, jag tog en annan som var bara på väggen. Den ligger på vatten. Och jag har två. Glink och nej, jag har två big. Jag kommer. Nej, här uppe låg min. Vänta, Glee, jag ska kolla igenom vilket skin jag vill ha. Vänta. Det ska bara se den här. Tajt det där var. Det där. För att skin typ. P90. Och jag har 12 minus. Där bör jag ha. Oj, jag tar fan 10 minus. Den hade fick... Och du fick lägga in där P90. Och jag har 12 minus. Ja, det är... Oh! Han är död. han bara skjuter mig lite bara, han är död. Fan, folk hittar... Ska ha tjejskin eller killskin? Tjejskin. Just det, här är ju... Jag kan prata bara... Ja, just det, vad fan. Visst har vi min killskin? Han hade finishad. Hans kompis är också där inne. Jag tänkte, what the fuck, han är... Precis, what the fuck, han är... Jag kommer nog inte... Oh! Du måste fan... Jag har många snygga skin och många så här typ... Tryhard skin, du måste säga. Där bör jag ha.
jag kommer inte ta min snyggaste, för jag kommer ta skin. Det här, jag kommer inte ta min snyggaste, men jag kommer inte ta min snyggaste tjejskin. För jag kommer ta det tjejskin jag gillar mest. Eller, nästan alla min tjejskin är lika snygg, eller nej. Det är många som är som är snygga, eller fina eller vad man ska säga. Nice, jag såg att du hade den. Det här är nice. Ja, men jag gillar det här. Ja, den är nice. Tjuskin är nice. Har jag haft de som har varit mina tre? Ni fyra. Det är det här. Bullseye. Typ. Det är mer än fyra. Det där. Det här har jag spelat ganska mycket med. Det här. Det är ganska nice, tror jag. Mm. Jag spelar ganska mycket med det här. Ja, det där är också fett nice. Mm, och så spelar jag ganska mycket med det här. Det är mest blåa och gröna skins jag använder. Ja, det här är epic. Mm, jag vet. Fan vad nice att det gick att logga in med mitt Xbox-konto här på min dator. Ja. Glim, jag skulle loggat in på Fortnite igen om inte du sa att vi kunde logga in när det där kom upp. Mm. Skulle nog spela på mitt Dagon-konto. Så jag hjälpte dig faktiskt lite. Ja. Om du hade fått vara en superhjälte och så hade du fått vara en superskurk, vilken superskurk hade varit och vilken hjälte hade du varit? Jag vet inte. Hade väl varit Bane, det är en stor. Eller så hade väl varit Thanos. Och som superhjälte hade jag väl varit Black Panther, typ Captain America. Jag kollar aldrig på Marvel eller Star Wars eller något. Nej, men Marvel då. Samma sak typ. Nej, ska. Tänker du säga, are you crazy? Tänkte precis fråga så, are you crazy? Streamen, vad tycker ni? Nej, ska. Är goda spice eller kiss? Jag har hittat en till led i en kista. Ja. Alltså, det är helt sjukt. Ja, det är sjukt. Sönderraggad och vad som säger det. Jag blir sönderraggad. Jag ska ta minis. Hallå då. Han är jättelig. Jag ska ta minis. Ugh.
20 sekunder, det är typ efter. Vem är? Vad sa du? Vet du ungefär hur sekunder det är? Ja, vadå? Jag hörde inte vad du sa, vad sa du? Upp på streamen. Ja. Typ 10 eller 5. 10 eller 5, nej det är 20. Nej det är inte. Nej. Nej, för när jag säger dem på streamen, då tar det 5 eller 10 sekunder. Ska räkna nu. Vänta. Kanske det. Men det ska ju bli fort det. Det var 59 och så var det 79. Typ, eller det var typ 15. Kanske det är typ 8. Hej! Det är kanske det. Men det ska ju bli fort det. Det var 8 sekunder när jag räknade. Är det 17? Nej, det är 5, det är 8 när jag räknar. Jag räknar 1, 2, 3, 4, 5. Men skit, hur många sekunder det är? Vad är det för att continue? Kan inte vi köra det är duo? Men då ska vi ju spela kreativ med en kille som jag känner, han är inte jättebra. Han kommer säkert vara asbra. Nej han är inte det, det är Duddes lillebror. Good spot! Ja fast det står Hunters. Vet du, det är 4 och det är bara en hunter. Okej, nu har jag fattat du. Nej, det är 2. Några tog livet av sig. Ja, du också. Nej, jag tog inte livet av mig. Jag sköt den där killen men hoppade in i mig med sitt feta rör. Så... Kan ni vissla? Blå! Hallå, tjena. Gå in i prop-hunten. Prop-hunt. Jag tänker inte på han är. Min jävlar. Tjena, streamen. Fortnite channel, Preparator. Ey, Preparator, hur mår du? Du är tuve. Du är en kristall huvud. Tack för att du subbade. Och välkommen till min kanal som sagt. Ja, kungaru. Faktiskt, kungaru. Eller vem är? Vem är? Ska vi köra du ska vi köra? Bra, nice! Jag kör bara lite. Okej. Okay. Vi vann! Kom det är med. Jag som streamar. Jag har 120 jag subs på YouTube. Subba mig kanal på YouTube, snälla! Subba mig kanal på YouTube. Subba på äkta glimpo. Vänta, subba min först, kära subba min. Jag kan inte, jag har ingen fågelkonto. Hattens först första, hallå, säg. Glim, jag livar. Ja. Hallå, hallå, jag heter, ja, jag heter Momgaming. Varför lämnade du? M-O-M.
Men vi ska spela duo eller vi ska spela vanligt. Vi ropar inte utan vi är själv med en popo. Vill du vara med? Du där. Nej, men alltså jag vill jättegärna köra det här. Okej, hej. Du bättre mamma gaming. Vem är? Ja. Kolla, vet du hur dryg han var? Vadå? Nej, jag tror det var Janne Banan. Jag tog typ 3 AR-skott och han ville inte spela med mig på typ 20 dagar. När då? För ganska länge sedan. Tog 3 AR mot typ. Va? I wanna Vars droppar vi Glenn? Glenn, vars droppar vi? Glenn, vars droppar vi? Jalla! Walla, skynda dig! Liv, ta Daniel! Eller jag tar här! Jag kommer ta här! Du kan ta den militärgrejen som Mojsen nedanför. Eller militär, jag vet inte varför jag säger militär. Eller det är en militärgrej. Jag kommer nog inte köpa V-box eller Maven skinnet. Det kommer ut någon snyggare skin då, om det kommer ut en jävla snygg tjej skin då skulle jag använda. Killskinnen är lite breda tycker jag. Eller inte alla killskin. The Reaper är väl också smal eller? Eller gamla John Wick. Ja, den är ju. Den är smalare än Fishstick. Jag tycker det. Det här tar jag. Ja.
Men den är smart. Jämfört med Wukong. Wukong. Är den faktiskt smart. Det är en bit in i cirkeln. Vad brukar jag göra? Det är inte nekroser. Ja. Varför sa du hej monkey? Okej. Ja. Sakta, jag råkar skjuta ett skott för 99 ammo. Nu kommer jag inte 99 ammo. Nu är jag 113. Så du... Ja, men varför vill man att du ska laga?
mer tittare. Och sen kommer jag bli känd som streak. Vi åkte förbi det här dagset, eller det här lilla huset. Va, kolla inte på mig och friska mig ändå. Ja, jag med. Strangest stories and occurrences happen just in the most random places. What's up, everybody? Welcome back to The Supreme. I'm your host, Matty Wills, and today we'll be exploring the strangest corners of the world with today's title, The Creepiest Discoveries People Found Under Bridges. Want to become part of the Supreme team? Make sure to subscribe down below with notifications on so you don't miss anything we post each day. Let's get rolling. Okay. Hey, those streamers!